så tar vi och startar upp en ny vlogg och lämnar Fyrishov och Uppsala bakom oss för att sikta mot Västervik. Vi har kört en bit redan och knölat oss genom Stockholm, vilket är kanske det inte smidigaste man gör när man är ute med det här ekipaget. Men en timme tog det att ta sig igenom. Alltså vägen ska se ut, tror jag. Nej, varje morgon stänger vi ut en kastrull med spagett och kollar hur vägen ska ligga. Ja, nu ses vi. Idag ska vi ha så här, bygga om fort. Så upp med koner och grävmaskiner och hit och dit. Och så, Grävmaskiner. Ja, men det känns ju alltså som att det är alltid klart. Men det är lika bra. Ja. Jag tror inte att vi har satt så många blickstolpar och vägmarkeringar. Hoppas inte. Ja, ett himla liv här också. Vi har ju parkerat vid en mack bara någonstans, jag vet inte vart vi är. Men vi hade, när vi hade tagit oss igenom Stockholm så är det här första stället vi stannade på. Vart är det? Alltså nedanför... Vi är vid Nyköping. Kan det vara så? Kan vi vara vid Nyköping? Ingen vet. Ingen vet vart vi är, men vi är på väg mot Västervik. Ja, så kan vi säga. Bra, och nu har vi precis ätit makaroner och köttbullar och... Pratar man på alltså, östgötska, hur låter det? Det är som Jocke och Jonna, va? Eller? Kanske. Ja, kanske. Vem pratade om det? Jag vet inte. Nej, jag är dålig på östgötska. Nu ska jag göra en ansats här nu och prata östgötska. Visst är det i Östergötland? Jag har ingen aning. Det är från Kalmar län. Jag är väldigt dålig på min geografi. Ja, alltså geografi. Jag ber om ursäkt till Eva, min gamla geografilärare, för att jag inte har så bra koll på detta. Men ja, så är det. Nu är vi i Västervik. Vi är i Kalmar län och jag gissar på att vi är i Östergötland. Vi befinner oss med reservation för att det kan vara helt fel. Hur som, Västervik, camping och resort. Alltså, inte är så störd. Du kan ju göra det. Så där gör man inte mitt i. Mitt i när jag ska filma så håller man inte på så där och nyser rakt ut. Jag blir ju så allergisk. Ja, Linda, ja, alltså det här med pollen. Vi är natten mot idag, eller vi har ju sovit två nätter i Fyrishov. På Fyrishov i Uppsala. Och hon gnölade om att det var pollen och det var hit och det var dit och det kliade i ögonen. Hon behövde antihistamin och det var nysigt och det var, ni vet, så här. Ja, så. Så att det är det hon håller på med. Så, man, kan du försöka inte nysa just nu? För jag tänkte filma lite grann här. Mm. Bra, Linda! Och det där, vi tar med det här helt oklippt bara, tänker jag nu, för det blir så himla bra till er. Livet utan filter eller vad det nu heter. I alla fall nu, vad skulle jag säga då? Vi är i Västervik. Jag har varit ut till Erik med en grillöl och hamburgare, så han sköter öldrickandet och hamburgergrillningen där. Linda sitter där och ska mixtra lite vid datorn. Det är alltid något jobb som behöver göras. Vi håller också på att ladda upp vloggen som ska upp idag. Det är ju onsdag. Visst är det onsdag? Tror det. Alltså vilken bra koll man har när man är ledig liksom och glider runt så här. Man borde ju skaffa sig någon rutin. Ja, alltså, så man vet vad det är för... bästa rutin. Vi kanske borde ha en almanacka som man kan dra så här, som ja, bra alltså, på förskolan. Vems tur är att dra bladet idag? Ja, nej Linda, det är din tur idag. Ja, nej men så. Det är onsdag. Och nu är det lite strul för på vloggen. För jag hade laddat upp den, men det funkade inte. Vad det nu var, så om 18 minuter ska den vara klar. Och jag hörde plinga på Instagram. Och det är förmodligen någon av er som
saknar vloggen nu. Och det är så kul att ni saknar oss när ni inte är där. Jag håller i alla fall på att skära upp äpplen för jag ska göra äppelpaj. Och så. Och ja, vad mer? Alltså, vi kommer stanna i Västervik en natt nu. Det här verkar vara en jättestor resort där man skulle ha varit flera nätter. Men det får bli i framtiden. När Västervik nu ser det här så kommer de att bara höra av sig, tänker jag, och säga ja, men vi gör ett samarbete med er så får vi komma tillbaka. Det var som i Fyrishov när vi skulle åka därifrån. Och de bara, kan vi inte bara få ta en bild? Ja, självklart får ni det. Så ut, vi hade packat in hela familjen i bilen. Alla ut igen och ställde sig vid bilen och ser glada ut. Så klick, klick, två bilder. Okej, tack så mycket. Ja, men vi bjuder på det och det är inga problem om man vill ta en bild och bara be om det. Vi hamnar också på deras Instagram-sida tack vare det. Så att, det är väl kul då. Ja, nu står jag bara och babblar. Ska jag ha någonting sagt med det här, Linda? Nej, jag skulle bara säga eller uppdatera om vart vi är just nu. Matlagning, Erik grillar, jag gör resten här nu. Linda jobbar. Nej, ja. Nej, precis. Det är ingenting värt att skära sallad och sånt. Ja, när Linda jobbar där. Barnen är på lekplatsen här borta. Det finns ju tydligen ganska mycket sånt här. Och sen tänker vi att vi behöver uppsöka ett servicehus för att vi behöver duscha och fräscha till oss och vi ska tvätta. För även nu om vi har våran tvättmaskin med oss så är det funkar jättebra att tvätta den. Men nu såg vi att de har gratis tvättmaskiner här och då får man ju plats med mer och det blir liksom riktigt tvättat och sådär. Så vi ska samla upp tvätten och gå och tvätta sen efter maten. Så, nu slutar jag babbla och så får vi se vart vi är när jag uppdaterar igen. Vi har torsdag imorgon och vi har klivit upp och vi har packat ihop oss. Det är inte tråkigt så här att vara på en sån fin camping och behöva åka. Men nu var det så den här gången och vi kanske kommer tillbaks igen någon annan gång. För att kunna liksom titta runt lite grann. Vi bor ju väldigt fint här med vattnet och det blåser lite grann just av den anledningen. Därför står jag inne för att ni ska höra vad jag säger. Och det är en fin lekplats och de har badhus och de har jättefint servicehus och allting sådär. Men ja, vi ska ju vidare så att det är väl bara att packa ihop sig. Vi har packat in grejerna i bilen, några barn har lekt på lekplatsen. Vi ska backa till och sen ska vi se om vi kanske får med oss dem också. Jag tänker att det kan vara schysst. Sen ska vi vidare mot Kalmar och svänga in mot Öland. Elliot kommer ju med bussen. Nej, han kommer inte med bussen utan han kommer med tåget. Han ska med bussen. Så att vi tänker att vi kanske möter upp han då i Kalmar för att hjälpa han till bussen om man säger. Eftersom han inte har plats i bilen. Så ska han ta bussen då från Kalmar till Böda. Så nu är vi snart dit vi ska, tänkte jag säga. Det har tagit en stund att komma dit men det är skönt att slippa stressa. Och det är ganska varmt. Så att jag vet inte vad jag har kvar idag. 24 mil eller något sånt där, tror jag. Inte helt säker, men någonstans där. Så att, det jäkla pollenet. Det börjar i Uppsala. När det klubbar ur bilen där så bara, det börjar klia i ögonen, helt svullen och ser ut som, får ju svåra. Men ja, nu ska vi bara packa in tvättställningen. Mm. För vi tvättade lite grann igår. Och sen, drar vi. Släng. Går det bra? Varsågod. Ja, nej. Här är din. Är det min? Ja. Ja, då får du den här. Ja, tack. Vad ska jag göra med den här? Det vet jag inte. Jag hörde att du pratade. Ja, då ska jag prata någonting. Nej, det behöver jag inte göra. Utan nu ska jag backa till husvagnen här. Och sen drar vi. Helt enkelt. Då är vi i Kalmar. Och vi siktade på ICA Maxi för de brukar ha stora parkeringar och så det är liksom det man får sikta på när man är ute och åker. Vart kan man parkera? ICA Maxi, IKEA, sådana ställen som har vettiga parkeringar.
Sikta inte på fina restaurangen i centrum. Ja, nej, vi stannar här för att äta och lufta oss lite grann. Och så, och det är värre nu, 23 grader varmt. 24,5. Det är sommar och man ser liksom diset i luften och det ångar från vägen. Bara nu. Nu är det varmt och skönt. Hörrni, nu går vi och äter det med oss. Jag pratade just om det innan, att Öland ser inte så lummig ut. Eller? Väldigt torrt. Och barnen är lite torra. De behöver, en festis. En festis snart. Vi ligger framme, tänker vi. Här är Erik också, för er som funderar. Så, så att vi ska försöka komma in på campingen, hitta vår plats och knövla oss in där. Så kanske vi hörs lite senare. För det känns som att vi behöver fokusera. Nu är det fokus på att komma på platsen. Vad sa du Erik? Nu tar vi det här en gång till. SMHI har gått ut med en klass 1-varning för mycket höga temperaturer i Kalmar län utan Öland. Det betyder att det förväntas vara över 30 grader varmt i 3 dygn i följd. Mm-hmm. Fast inte här på Öland. Nej, nej, det kan ju kanske komma över. Det känns varmt nu. Det är ganska varmt. Vi har ju varit uppe nu sen, eller ute sen innan 8. Jag vet inte vad klockan är nu riktigt, men typ snart 9. Och vi har ätit frukost ute. Och det har varit varmt skönt. Ja. Vi filmade ju ingenting mer igår. Vi kom ju hit till Böda. Mixtrade in oss, parkerade. Och ni ska få se hur vi står alldeles strax. Men sen var det så här, vi gjorde middag åt det. Sen kom Oscar och Amanda och hälsade på oss. Oscar jobbade ju fram till 8 igår kväll. Ja. Sen kom de hit och hängde med oss och sådär. Då la vi bort kameran för att kunna umgås istället. Hej! Vem är det som kommer här? Är det Birk som kommer? Välkommen! Vad vill du prata om? Elliot har kommit hit. Ja, Elliot har kommit hit också. Ja, nu är nästan hela familjen samlad. Det är bara Alexander som fattas. Mm. Det är hem. Nils och Moa och Hampus har hämtat Elliot. Ja, vi hämtade Elliot, precis. Han åkte buss hit till Böda, men sen så hämtade jag han vid där bussen stannar. För den här campingen är ju ganska så stor. Och Elliot bara, jag orkar inte gå. Och det var sent och det var hit och det var dit. Så då hämtade jag han där borta. Så är det. Och jag vet inte, ska vi visa runt lite grann här? Vi kan prata lite grann om olika saker. Vi behöver göra det här nu. Erik, du har ett problem. Du ser bekymrad ut. Du kliar i huvudet något hemskt nu på morgon. Vad är bekymret? Vattnet. Så här lyxgrej. Ja. Ja, det är så här värsta ilandsproblemet när man bor i husvagn. Men vi har ju aldrig haft cityvatten förut. Ja, jag har en regnbåge här, så ni ser det. Snyggt va? Så funkar det inte. Nej. Det är en kabel som har gått sönder. Ja, alltså om man, ni som brukar campa vet ju vad det här är med cityvatten, och vet man inte det så kan vi lite snabbt förklara att cityvatten, det betyder att man kopplar in en slang i husvagnen
så har man vatten hela tiden. Vi har ju aldrig haft så förut. Nej. Utan du brukar ju springa med vatten fram och tillbaka och fylla på och grejer och då. Och så nu var Erik bara, äntligen ska jag sitta i vatten. Och han bara, jag ska njuta av det här och luta mig tillbaka i solstolen och så vidare. Nej. Nej. Och nu står det här. Aha. Vad är det som har hänt? Det är en sladd som har lossnat ur... Så här länkuttag, sån här edelgrej. Ja, det är mixter. Det är något litet pilleppluppig grej som man lördar den där. Har så man lördpennan med sig? Nej, vi hade inte lördpennan med oss tyvärr. Vi äger ju inte ens den. Så funderar på om man kan ta bort den och sätta i som vanligt. Ja, just det. Nu ska Erik mixter och kolla. Måste man ha den här, bara nu är för något som man ska ha? Det är någon ventil eller någon sån här högtrycksreducering. Nej, jag vet inte vad det var. Det är någon pryl. Magnetventil eller så. Ja, just det. Ja. Måste den finnas eller inte? Vi får se vad Erik hittar på med det här. Jag får googla och googla. Mm. Men... vi var ju så supernöjda med det här sittvattnet så det är inte sant. Men nu ska Erik mixtra med det. Annars är det inte så långt att fylla på. Är det ju inte jättelångt för vattnet bakom husvagnen. Hjälm Nils. Ja. Och så vill jag gå till lekplatsen. Du vill gå till den stora lekplatsen. Och Ture han är här borta på den lilla lekplatsen. Den är alldeles bredvid oss. Så att vi har ju koll på han. Om man liksom hela tiden tittar åt det här hållet. Ja, men jag vill ha husvagnen bredvid lekplatsen. Då kan man komma på riksdagen. Okej, du vill ha haft så det. Några meter dit. Ja, det är ju det. Så är det. Jag vill ta cykeln. Jag fixar min cykel. Ja, men nu har ju du din stång där så att du kan cykla. Men man ska hålla i och cykla. Ja, vi ska göra det. Jag vill cykla dit nu. Isabelle ska hjälpa mig. Okej. Ja, här finns det gym. Precis, det är bra. Tog det emot lite grann innan? Ja, men det åker inte så snabbt. Nej, jag märkte det. Men Oskar jobbar här ändå. Ja, Oskar jobbar här. Ja, man kan hoppa här. Han blir jätteskönt sån. Jaha. Den här ska jag ha på mat. Ja. Då har vi turist då. Hur ska det här gå då med fötterna först? Fötter munnen, så. Hur ska det här gå? Ja, hur ska det här gå? Ja. Hallå! Det låter som ni sitter fast i den där. Kanske Ture hade behövt ha några kläder på sig. Jag måste ha helt kläder. Svårt att glida på skinnet. Då ska ni få se hur vi har det här på Böda. Bilen på tvären. Och där har vi husvagnen och markisen och ja, Ture, han är nog här någonstans ska du se. Vi har lyckats fått ut alla grejer ser ut som. Vi har cykelvagn, vi har cyklar, vi har möbler och allt vad det nu är. Allt är i sin ordning. Rätt schysst plats med en damm eller vad det nu är bakom. Skitstörig vattenmäng, okej. Nu förstörde Linda idyllen här. Vad är det för problem med den? Men det är inte tyst någon. Den är aldrig tyst. Den bara låter och låter. Men den kissnade var tionde minut. Ungefär så. Nej, men bra. Och du har klivit upp också. Ja, det är bra.
sitter och jobbar lite grann, säger jag, med beställningar. Det är bra. Och här är Eriks problem. Nu funkar inte vattnet alls. Nej. Jo, men man kan ändra. Ja, jo, man kan ju alltså, ha utan sitt i vatten. Ja. Eller hur? Ja, man måste checka upp här. Vad funkar det i husen nu? Alltså, nu dörrar ju motorn i, om ni får lite vatten. Så man får den där så hör man... Mm. Jag har inte fått ner i vattnet. Ja, så var det ju i knausen också. När man hade haft tomt så flöt i slangen. Ja. Och så måste liksom den komma ner. Det är ju spola toaletten. Ja, okej. Okay. Ja, men Erik, vad är planen med den här mojängen nu då? Har du en large grej eller en snartong? Ja. Sätta fast den. Jaha, det är det som är problemet. Är tejp då? Nu skojar jag bara ifall någon undrar. Vatten och el och så ska man kanske inte leka med. Utan, vad är det Nils? Här har de lödat. Nu har vi ett stick här. Kan de här? Ja, ja precis. Då skulle man kunna... En sån här? Ja. Sätta fast den där. Jag får babba ut! Vad är det Nils? Jag vill fika annan. Vad vill du? Vill du fika annan? Lite kaklådan. Ja, men ni ska ju ha någonting att dricka ju. Jag har ställt saft på köksbänken, era flaskor står där. Det är ju så varmt idag så nu är det viktigt att vi kommer ihåg att dricka. Ja, ja, nu är det så att vi ska ta och... vi ska packa iväg till stranden idag, är det planen. Så har vi fast vid den planen eller har vi ångrat oss. Linda är ju egentligen ingen strandmänniska, så jag ska avslöja det för er som inte vet. Linda, hon är en poolmänniska. Hon gillar klinkers och klor. Hon gillar inte sand och äckel och fiskar och salt. Och nej, hon, sånt gillar hon inte, utan det ska vara klinkers och klor. Och rena handdukar och ja, ni vet så. Det gillar Linda. Jag gillar också det, men jag gillar ju även stranden och sand mellan tårna och skitiga ungar och sand på... Sand i husvagn. Ja, och så sådana här kex fastnar ju sand så bra på så det knastrar när man äter dem. Ja, ni vet det härliga med sandstranden. Men vi äter kex. Ja, ät dem där nu. Ni får förfika lite grann här, det är så här förmiddagsfika för ni var ju uppe tidigt. Vi kan också fika på stranden. Det kan vi också göra, exakt. Då ska vi ha jättestora runda kakor. Ja, okej, okay, då ska vi ha stora runda kakor. Ja, okej, okay. Det blir bra. Och choklad. Och choklad. Choklad, det är ett uttal av mamma. Ja, ta en kaka. Har Ture fått någon kaka? Bjud hem på en kaka annars. Vi kommer göra så här nu att vi rundar av den här vloggen. Därför att vi behöver också packa ordning nu. Vi ska göra en pastasallad tror jag. Planen att ta med oss. Nej, men det ska vi göra strax. Jag har ju så där med vatten och hit och dit som inte kunnat koka pasta. Men vi ska göra ordningen pastasallad, ta med oss till stranden, njuta av solen, kom ihåg att smörja in barnen. Vi har precis kommit hit ju, så ni kommer få hänga med oss här på Böda. Vi är kvar ända till efter midsommar här ju. Kom ihåg att tumma upp den här videon nu då. Prenumerera på kanalen. Och så ses ju vi på söndag igen om inte annat. Ha det så bra. Tjingeling.